Johansson trycks ut av Kato. Lionel vinner tillbaka tillsammans med Emil Larsson. Den där kedjan har inlett pick den här matchen. Rissanen, nej men titta på Rasmus Rissanen som gör 1-0 för Örebro. På egen hand, den mer defensivt lagda backen visar att han har offensiva kvaliteter också. Rissanen öppnar målskyttet.